Herregud. Vad är det här? En detektiv? Där är en jordhög. Typ. Whatever it's called. Detective. Oh, precis vid den skylten. En hiss upp. Och en dynamitautomat. Men jag behöver inga dynamitautomater längre. Men om det är en, så kanske jag behöver en dynamit till någonting. Om vi kollar uppe på det här utsiktstornet. Ja, ah, se! Rex Fury som bär hela världen. Vem har ens byggt de här? Alla vill jag förstöra. Det här är en snygg plats, men vi ska flyga till en ännu snyggare utsiktsplats, tror jag. Sne var jag, men jag klarar mig. Okej. Så, tack. Ska förmodligen teleportera oss upp. Ja, här har vi en. Oh. Pressure place här också. Anchorman, Dockys favoritservice. District Square, igen. Det står på den. Kom igen. Åh, oh, jag lyckades typ. Åh! Oh! Men jag håller på att snava ner. Åh! Oh! Vilken utsiktsplats här alltså. Jag står nästan på världens topp. Snyggt berg där borta. Jag kan till och med se det där hålet som tåget åker igenom. Nu vet jag exakt vilken plats det ligger på. Det kunde jag inte veta om tidigare, men nu vet jag det. Och där nere har vi den där karaktären. Vänta, vi landar här för säkerhets skull. Okej. Okay. Mailman. Tummens favoritservice. Wow. Jag hittade både Tummen och Dockys favoritgubbar i två stycken, vad heter det här egentligen? I både criminals och i services. Det finns faktiskt fyra klasser med civiler. Det finns en som är special 1, en som är special 2, en som är service och en som är resident. Och resident, det var Chase McCain här, så därför säger jag civil till resident. Och jag vet ändå inte vad Resident är för något. Och jag vet heller inte om det är rätta namnet. Finns det något på de här? Bom, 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 bom. Så låter när man hoppar. Låter det så när man hoppar på parasoller också? Jag tror inte det låter så om man hoppar studsmatta. Jag har en studsmatta på landet i Ugglar, men där låter det inte bom, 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 bom. Okej. Okay. Jag kommer bara hoppa därifrån, så det går inte. Och det var här jag såg en gris också. På solpanelerna.
Alltså, jag gillar inte riktigt så mycket att den här låten spelas upp när man hoppar med en gris. För då är det så att jag gillar inte den här låten så mycket. Men det ska påminna det där minnet när man skulle... när man var vid bondgården för första gången. Men i YouTube, som jag var det, så är det för mer än 2 år sedan typ. Nej, inte mer än 2 år sedan. Men det var i alla fall... ska jag åka 2 år tillbaka i tiden så ska jag ha publicerat dem just nu. När jag är vid bondgården. Åh, vad är det här? Vänta. Det ljudet hörde jag. Det är tuggummi! Det är en tuggummiautomat. Så där låter det inte alls. Inte så... det låter... inte... det ska vara en smäll, en snabb smäll. Inte en explosion. Här är en till. Okej, jag tänker inte blåsa tuggummi igen. Okej, här har vi något också. Ja, titta. Train driver Bill. En superbuilder också. Wishing fountain. Ice skater. Okej. Okay. För er som inte vet vad det här är, så är det egentligen en typ en, det är en önskebrunn. Man ska slänga i en peng och önska sig något. Men det är bara i onödan. Det kanske är i någon saga eller film eller serie typ såhär. Där man får en önskan om man slänger i en peng och önskar sig något i en önskebrunn. Men jag har ingen aning om varför man ens skulle göra så, för önskningar är ju aldrig på riktigt. Ja, just det, den har jag tagit tidigare. Jag dubbelkollar alltid där så att för att se om jag någonsin har tagit den. För jag vill ta alla superbricks typ. Okej, vi har bara en sån kvar nu, ser jag. Så låter det typ där. Så jag hörde på tågstationen, då är det så här. Och sen är det en röst som talar. Jag tycker det är väldigt coolt faktiskt. Oh! Så precis vid perrongen. Vad har vi här? Ett 1000-stad. Okej. Okay. Street Racer. Hej. Herregud. Vad du ska hålla på. Okej, så den här tågstationen invigdes år 1985. Det står där.
Undrar vart den här leder. Till den här. Whatever it is. Taxi driver. Okej, nu har vi disguise booth. Första disguise booth. Vilken driver? Maintenance worker. Emmots favoritbyggarbetare. Okej. Men i det här hålet som tågen åker förbi. Jag måste dit för att kunna samla en grej. För det finns faktiskt en boulder där. Det har jag. Det här hålet menar jag. Varför kom den för? Där har vi det gjort. Jag kan till och med se på gamepaden var tågen befinner sig. Och jag inser nu att tåget som ska komma på det här spåret är den stannar typ precis vid nästa tågstation. Men helt enkelt jag tror vi ska åka med det istället. Så jag tror jag ska stå här och vänta på det. Det blir också kul att titta på tror jag. Där kommer det. Oh. Det funkade. Och där kommer det andra tåget också. Och det går inte ens att hoppa. Men jag ska av här. För det finns faktiskt en grej som jag missade här. Som ni kanske såg något av de tidigare avsnitten. Calling Point. Den missade jag. Superbuild Constructed. Imprisoner. Men det fanns ju en annan väg också här uppe. Den ska vi gå nu. Okej. Då blev det att jag la ifrån mig min brandsläckare istället för att hoppa och säga yeah. Där är en ramp. Vad är det nu då? Okej, det var min lillsyster som kom in och frågade om jag hade tagit hennes laddare. Och det har jag tydligen inte gjort, kan jag säga här. Förmodligen in där, för jag såg en teleporter där nere. Ja, det var det. Shaky Harry. Ja, just det. Han hade ju en sån här shaky röst. Eller mörk röst. I såna fall får ni säkert kolla på absolut första avsnittet i denna serien. För där är han med. Shaky Harry. Vad fanns här borta förresten? Äsch. Inte så kul. Oj, det där var misstag.
Oj, är Frank Hanny där inne? Här finns tydligen en sån här. Tennis player. Ja, det har de tydligen där inne. Nej, jag kan inte riktigt härma det ljudet. Freerun token var det tydligen. Ja, ah, just det. Det har jag sett tidigare. Här har jag en till sån grej. Oj, det är criminal scam. Vänta, jag måste kolla vad som finns här borta. Den går inte att förstöra. Okej, då ska vi scanna efter en... brottsling. Där är han. Jag tror jag ska kalla de flesta rånare för Yamanaka av någon anledning. Och nu har den här Yamanaka snott en gräsklippare. Det här är ingen gräsklippare som i låten gör en gräsklippare, utan en... det är en gräsklippare med... som man sitter i. Stäng av sirenerna, för de är jobbiga. Så! Kan jag skjuta honom? Ja! Hoho! Jag är snitch alltså. Okej, första Baker Robber arrested. Grassman heter den. Okej. Oskar! Jag har en gräsklippare! Jag klipper gräs!